Hjärnan är det som gör oss till den vi är. Hjärnan styr hur vi tänker, känner, rör oss och pratar. Hjärnan styr det mesta vi gör i livet. Ändå vet vi så lite. Det är så intressant att det som påverkar oss allra mest är så komplicerat att vi bara förstår en liten del av hur allt fungerar. Det är det som fascinerar mig. Jag heter Andrea Kärmene-Belin och är hjärnforskare. Jag forskar kring ärftliga hjärnsjukdomar och hur vi ska bota dem. Om vi förstår hur hjärnan fungerar så förstår vi också vad som händer när den inte fungerar. Just nu forskar jag kring Hortons huvudvärk. De som har den här sjukdomen drabbas av en extremt plågsam smärta som kommer i attacker. Det är okänt vad som orsakar sjukdomen och det finns inget botemedel. Här odlar vi upp hudceller från Horta-patienter och kontroller för att de ska må så bra som möjligt och växa så att vi får ett stort antal så att vi kan analysera olika typer av gener. Så har vi dem i en inkubator som håller 37 grader. Här är ett liksom specialare utav de här hudcellerna där man kan mäta dygnsrytmen hos cellerna. Och så försöker vi jämföra hur den här dygnsrytmen ser ut i celler från Horton-patienter och kontroller. Eftersom dygnsrytmen verkar vara centralt i Hortons huvudvärk. 2/3 av alla Horton-patienter rapporterar att deras attacker kommer vid specifika tidpunkter. Så därför är vi väldigt intresserade av dygnsrytmen. Att forska är ett sorts detektivarbete. Vi samlar in mängder med information och biologiskt material från patienter. Vi analyserar, jämför, letar samband och nya sätt att förstå och tolka resultat. Forskningen gör hela tiden enorma framsteg. För att kunna analysera det DNA vi har från Horton-patienter och kontroller behöver vi amplifiera upp de delarna som vi är intresserade av. Vi ska titta på en gen som heter klock som är involverad i dygnsrytmsregleringen som vi tror har en effekt på Hortons huvudvärk. Vi letar efter skillnader i vår arvsmassa mellan Horton-patienter och kontroller för att lära oss mer om sjukdomen och varför den uppstår. Att forska är både tidskrävande och kostar pengar, ofta mycket pengar. Tyvärr räcker inte anslagen från staten på långa vägar. I mitt projekt kommer vi en hälften av pengarna från stiftelser som Hjärnfonden. Utan dem hade den här forskningen inte kunnat bedrivas. Forskningen är viktig. Den gör skillnad. Jag har haft den 3 gånger i mitt liv. Det första gången var nästan 20 år sedan. Sen dröjde det 12 år. Och sen dröjde det väl kanske 4-5 år. Det var ju samma förlopp varje gång. Alltså det började rätt intensivt och sen hade smärtan crescendo efter en halvtimme ungefär. Det var som en triangel. Alltså smärtan är så enorm. Du kan inte sitta, du kan inte ligga. Du går runt och vill gärna slå huvudet i väggen för man hoppas kanske att den smärtan är lägre då än den man har. Det är få saker som är så fruktansvärt smärtsamma. Och den kallas ju för självmordshuvudvärk många gånger den här och jag kan förstå varför. Hjärnfonden betyder otroligt mycket för hjärnforskning i Sverige. Utan Hjärnfonden så skulle mycket forskningsprojekt förläggas ner. Det är den största anslagsgivaren för projekt om hjärnforskning. För mig personligen så fick jag mitt första anslag från Hjärnfonden redan 2004. Vilket gav mig möjlighet att driva en mer egen forskningslinje efter disputation. Och jag fortsätter det här forskningsfältet. Ja, Andrea, hon har gjort en pionjärinsats tillsammans med sin grupp forskare här. Inte bara i Sverige utan även internationellt, byggt upp en blodbank, identifierat hypoteser som man kan forska vidare på. Tänk att en dag komma på lösningen. Det är det som driver mig.
Och jag tror att det är det som driver alla som forskar på hjärnan. Tänk att kunna säga till dem som är drabbade av hjärnsjukdomar att nu har vi svaret. Nu behöver du inte lida längre. Jag heter Rune Andersson, är grundare och styrelseordförande med Melby Gård som är ett stort investmentbolag. Ett viktigt projekt vi stödjer är ju Hjärnfonden med speciell inriktning mot Hortons huvudvärk, och att vi har valt just det sedan många, många år tillbaka. Det är just att jag hade ett mycket svårt anfall av det för ett antal år sedan och har haft ett par gånger i mitt liv. Jag heter Madeleine Gylling och jag representerar Alexandra och Bertil Gyllings stiftelse. Vi donerar pengar till Hjärnfonden för att vi tycker att det är så viktigt. Vi följer ett team som vi återkopplar till 1-2 gånger per år. Där vi kan ställa frågor och de presenterar vad de önskar, hur långt de har kommit. Det sker ju så mycket positivt. Jag heter Tobias Hildebrand. Jag startade Project Fight Alzheimer tillsammans med Hjärnfonden. Därför att det krävs mycket mer kapital till hjärnforskningen. Min pappa drabbades av Alzheimers sjukdom för cirka 10 år sedan. Och jag vill inte att någon ska behöva uppleva det som han upplevt och vi upplevt som anhöriga.